Hej igen. I den här videon så tänkte jag gå igenom lite vanliga saker som man behöver lära sig när man är helt ny till programmering och hur det fungerar. Så låt oss starta. Som vi har sett nu flera gånger så när vi kör vårt program, alltså när vi trycker på Run Project, så skrivs texten Hello World ut. Och den texten är ju den texten som vi kan se här i våran kodeditor, eller i vårt kodfönster. Om vi ändrar den här texten till någonting annat, till exempel hej och välkomna till programmering 1. Och om jag nu kör den här koden så kan vi se att en del saker, dels kan vi se att tecknet är inte så välkommet i Java. Men annars kan vi se att texten som skrivs ut har ändrats från att vara Hello World till det nya som jag nu har skrivit. Och när man börjar lära sig programmering så kommer det vara väldigt mycket sånt här att skriva ut text och kanske plussa ihop nummer eller skriva ut tid eller enkla småsaker helt enkelt. Och det är lite så man lär sig programmering, genom att göra små saker. Och sedan gör man det under lite längre tid så blir det stora saker. Men i början så kan man ju testa sig fram, man kan testa lite grann. Kan jag skriva ut hej och välkomna till programmering 1? Ja, det funkade. Kan jag skriva ut någonting mer? Och det man kan göra då, det är att man kan använda det här system outprint. Man skulle kunna kopiera det och sedan skulle man kunna skriva någonting annat på samma sätt. Mitt namn är Josef. Och vad händer om jag kör koden nu? Då kan vi se att nu skriver jag ut lite mera saker i mitt konsolfönster här nere då. Och kan man göra någonting mer? Ja, man kan göra väldigt många olika saker. Man kan skriva ut matematik om man skulle vilja det. Man skulle kunna skriva system.out.print. Och sedan skulle man kunna kanske skriva ut 60 plus 60. Kan vi testa vad som händer då? Nu kan vi se att hej och välkomna till programmering 1. Mitt namn är Josef och så har jag skrivit ut 120 för att 60 plus 60 är 120. Kan man då skriva ut andra saker än plus? Vi testar. Nu när jag skriver, i början när ni är nya, försök inte att skriva saker snabbt utan ta gärna tid på er och titta vad det är som händer, för att IntelliJ ger användaren väldigt många ledtrådar och hjälp. När jag skriver ordet system så ser jag att det kommer upp en jättestor lista med många olika saker som man kan använda sig av. Detta här brukar kallas för IntelliSense och det ger programmeraren hjälp. Och nu kan jag med piltangenterna gå igenom många av de här olika kommandona som finns. Och när jag har hittat ett som jag vill ha kan jag trycka enter, så jag behöver faktiskt inte skriva hela system för hand. När jag trycker på punkt eller dot-operatorn som det kallas för, då kommer det fram en många andra saker som jag kan använda här. Alla de sakerna som finns här att välja mellan, det är saker som finns inuti system-klassen eller system-objektet. Och vi kan använda oss av dem för att göra jättemånga olika saker. Vi kan titta här om det finns någonting annat som vi skulle kunna använda oss av. Till exempel, vad skulle vi kunna använda oss av? Exit skulle vi kunna använda oss av. Vad gör du då exit? Jo, exit tar emot ett nummer. Och det som händer är att om jag nu tittar här nere så stängs programmet av. Vilket innebär om jag försöker skriva ut 60 plus 60 en gång till, vad händer då? Då får jag bara en 120. Kan man fråga sig, varför får jag inte två? Jo, för att
just nu så stängs programmet av och då kommer inte den här raden att ske. Om jag tar bort den här raden och kör igen, då ser vi att jag får 122 gånger. Men just det här att inuti system så finns det väldigt många olika saker som man kan använda sig av för att göra väldigt specifika ting. Men i början så kommer vi använda oss av out väldigt mycket. Och inuti out finns det en jättemassa olika saker som man kan använda sig av för att göra allt möjligt. Och vi kommer använda oss av printline väldigt mycket i början. Och testa gärna. Testa är väldigt viktigt inom programmering för att genom att råka göra fel, det är så man lär sig. Man måste testa saker hela tiden. Vi skulle testa 120 minus 30 och se vad som hände då. Ser vi att det blev 90. Och all kod gör, det är att den startar i main-funktionen och sedan utförs koden rad för rad. Och nu ser vi att jag har använt system out väldigt många gånger. Det finns en liten genväg om man vill skriva det här snabbare. Och det är SOUF. Och om man skriver det och trycker på tab så skrivs hela den här raden färdigt automatiskt. Det är också en sån här inbyggd sak i IntelliJ som gör livet lättare. Och nu om jag kör mitt program så ser vi att vi skriver ut mera text. Och det är så här man övar sig i början genom att skriva ut saker i konsolfönstret och se hur programmet arbetar. Tack och hej!